Nu var det ju Karlskrona, Marinmuseum i Karlskrona som blev årets museum. Har du varit där? Ja, oja. Jag är ju museifantast. Jag får alltid den här kontrollfrågan, har du varit där? Och jag har ju faktiskt besökt, jag kan inte säga de mesta kanske, men väldigt många museum. Och jag var på Marinmuseum i Karlskrona så sent som för ett halvår sedan, kanske precis innan jag fick den här frågan av statsministern att bli statsråd. Är de värda priset? Ja, de är mycket värda priset. Jag blev väldigt glad, för det slog mig. Det var någonting, jag är ändå en van museibesökare, men när jag gick där och tog del av allt fantastiskt där så kände jag så här, att det här är väldigt bra. Jag vet, jag har ett sms också som jag skrev till min man. Vi ska åka till Karlskrona på semester. Här finns väldigt mycket att göra och se, och ett fantastiskt museum. Så jag ska påminna honom om det nu idag. Hur många museer har du hunnit med och besöka som minister? Som minister under de här 6 månaderna. Jag har inte räknat, men en handfull kanske. Nej, det måste vara fler. Då får som minister, då får det inte vara de jag går på helgerna med barnen, eller? Du menar, ja, får jag räkna in dem? Ja, men då blir det ju några fler. Jag tänkte att man bara får räkna in dem som är så här officiella besök och ta i hand och hålla tal. Men jag är ju kanske inte representativ. Jag är ju en kulturtant. Jag går ju på museum på helgerna. Jag sitter i lekhönorna med mina barn. Jag går ju relativt mycket på museum. Vad betyder det sånt här pris för ett museum? Jag tror att det betyder en hel del. Jag vet ju att jag som minister och har uppmärksammat tidigare, eller förra årets museum då i Göteborg, och benämnde det och har lyft upp det i intervjuer och sådär. Så jag tror att det både kan betyda någonting rent marknadsföringsmässigt för Marinmuseum nu, men också alltså självkänsla och självförtroendemässigt, att vi är faktiskt bra. Det tror jag att de känner, och fortsätter att få råg i ryggen och kan gå hem till sina lokala politiker. Och, ja, jag tror det betyder en hel del. Och ditt bästa museiminne? I livet, i världen, men oj. Nej, men jag tar det senaste, och det var ju då i Kiev. Ett fantastiskt museum med mycket modern konst, och det var en upplevelse. Ja. Jag kan inte säga nästan svårt, det är så nära och så känslosamt, men det var en omskakande upplevelse om livet och världen och hur skönt det är. Och samtidigt hur vacker världen är. Vad heter museet? Ja, det är en väldigt bra fråga. Jag stod precis och tänkte på det. Jag kan ta reda på det alldeles strax. För det borde vi faktiskt... Sandra! Nu får ni så här inside. Jag går på väldigt många museum, ni förstår, i hela Europa. Vad heter museet, det moderna museet i Kiev? Ja, vi kan fortsättning för. Men jag kan verkligen rekommendera det, och det är fri entré. Alla borde åka dit och gå dit. Vi tar en fråga emellan som jag kom på nu. Du pratar ganska mycket om kulturarv här uppe. Och då undrar jag, var går gränsen mellan kultur och kulturarv? Det är en bra fråga. Nu är jag ju inte alls mycket för att dra gränser. Jag tror på öppna gränser, och jag tror på att på självidentifikation och självdefinition. Så jag skulle säga att jag känner mig trygg i att härmed deklarera att det finns inga gränser. Tack. Tack.